Så jag kommer här med en gång och börja och lämna över ordet till Peter Karlberg som är undervisningsråd på Skolverket. Varsågod Peter. Tackar. Har du lyckats trolla bort pilen? Där, så. Ja, tack för att jag får komma hit och prata. Som ni väl, de flesta av er redan vet, så har vi ju lagt förslag på nationella strategier och de jag kommer att prata mest om. De är ännu inte beslutade och vi går och väntar och vi vet inte när besluten kommer, men vi förväntar oss att de kommer inom någon relativt överblickbar framtid. Men man, och med överblickbar menar jag månader och inte år. Jag tyckte det var lite kul med Maries inledning här, för att 92 tror jag det var något sånt där, så gavs det ju ut en skrift från regeringskansliet som heter Vingar åt människans förmåga. Som väl numera brukar betraktas som en sån väldig, väldig skönskrivning av just möjligheterna som vi erbjöds och som bland annat handlade just om skolan. Men hur starkt avtryck det egentligen gjorde i verkligheten, det vet jag inte riktigt. Vi fick i uppdrag förra hösten av regeringen att utforma en nationell strategi. Och då ville de att vi skulle se till att det fanns en tydlig målbild eller vision eller vad man kallar så. Så det försökte vi formulera. Och den formulerade vi på följande vis. Och då är det viktigt att notera det lilla ordet adekvat. Det vill säga att vi satte upp en vision för 2022 och det ska gälla för hela skolväsendet. Och då behöver man ju liksom formulera vad är det vi ska uppnå. Det är lite svårt i en digital värld eftersom vi faktiskt inte vet så mycket om hur den kommer att se ut. Och vi kan väl möjligen tro att världen kommer inte att bli mindre digital på de nästa 5 åren. Men vilka device vi kommer att använda har vi egentligen ingen riktig aning om. För 6 år sedan visste vi inte vad en surfplatta var för någonting. Det är 5 år till 2022. Det kan lika gärna komma några produkter som helt revolutionerar hur vi interagerar med den digitala världen och så vidare. Så därför kan vi inte uttrycka det liksom konkret i termer av vilka program ska man behärska eller vilka device ska man behärska eller så, utan det måste vara en något mer flytande definition. Och så smög vi in ordet adekvat då, därför att det här gäller hela skolväsendet och det gäller följaktligen också de som går ut skolan, det vill säga medborgarnas kunskaper på det här området är ju det som är den adekvata digitala kompetensen när man slutar skolan. Därmed är det inte sagt att man har samma kompetens när man går i årskurs 1 eller i förskolan eller så. Utan det handlar ju dels om ålder, dels om hur den digitala utvecklingen ser ut. Och sen kan det ju också handla om på gymnasienivå naturligtvis att man liksom går lite olika program och då blir det kanske lite skillnader på vad som bör innefattas i den digitala kompetensen. Och sen så säger vi också då att hela skolvärlden ska präglas av att de här möjligheterna faktiskt tas tillvara. Och det är viktigt att betona det här med hela skolväsendet. För det var en av de viktiga utgångspunkterna som regeringen hade, att vi ska ha en likvärdighet också på detta område. Inte bara att alla får gå i skolan och alla förväntas uppnå mål på godkänd nivå, utan också att de har uppnått den digitala kompetensen som man behöver ha. Och det här handlar inte bara om digitaliseringens möjligheter i form av att använda för pedagogiken, utan också och därmed att resultatet förbättras, utan också att själva verksamheten förbättras. Att vi hittar alla de möjligheter som digitaliseringen kan verka arbetsbesparande inom skolväsendet och då skolväsendet som helhet. Strategin består av 5 delar. Den första och kanske viktigaste som liksom lägger grunden för alltihopa är att vi har lagt förslag på nya lärokurs- och ämnesplaner. Och det skedde i juni.
Och de baserar sig på det här med adekvat digital kompetens och när det gäller grundskolan väldigt tydligt också på att programmering förs in som en ny, ett nytt moment i skolan. De är ju heller inte beslutade än, men vårt förslag bygger ju på att alltihopa det här så att säga, kommer att gälla från 2017 och framåt. En annan del som ju naturligtvis är oerhört viktig för att kunna uppnå den här likvärdigheten är personalens digitala kompetens. Och det vet vi att det brister på lärarutbildningssidan, så det har vi bett regeringen att se över hur man kan så att säga, mer tydliggöra lärarutbildningarnas uppdrag på det här området. Det är rätt många huvudmän som klagar på att de inte kan rekrytera nyexaminerade lärare som har den kompetens som krävs i den skolverklighet som de kommer att möta. En annan viktig del när det gäller likvärdigheten är naturligtvis frågan om man har tillgång, om infrastrukturen fungerar, om man har tillgång till utrustning och så. Och då är det så att för närvarande så är det 28% av alla elever i årskurs 1-9 som har, av skolan har utrustats med någon form av en digital enhet. Om man bara räknar om de siffrorna så, och tittar närmare på årskurs 7-9 så är det 51% som har. Så vi ser att ganska tydligt att det är de äldre barnen som oftast får en egen enhet av skolan. Och på gymnasieskolan så är det 79% av eleverna som har fått en enhet av skolan. Så det innebär att vi ganska tydligt rör oss i riktning mot NTN. Och det har vi då konstaterat i den här strategin att det är dit vi är på väg. Och skärskådar man det här lite grann, ja, det här ser ni i siffrorna så som jag beskrev. Förskolan har vi inte några sådana siffror på. Grundsärskolan ligger lite högre när det gäller egen enhet. Och här ser ni på staplarna i jämförelsen med 2012 så ser ni att det är en ganska kraftig, snabb tillväxt på antalet elever som har tillgång till en egen dator eller annan device. När jag råkar säga dator så menar jag alla andra typer av digitala enheter som kan tänkas. Räknar man om alltså i övriga skolväsendet som inte har gjort det här så kommer man fram till att det går 2,7 elever per dator i grundskolor som inte har delat ut. Det säger ju en del om liksom avståndet till att man skulle kunna ge alla en. Ja, ni ser själva övriga siffror. Jag hoppas att de här presentationsbilderna kan göras tillgängliga för folk sen efteråt om det är någon som vill grotta ner sig lite mer. Och om man tittar ännu lite mer närmare på hur fördelar sig de här enheterna så är det så att bland de som har fått på grundskolan så är det 61% som har bärbara datorer och 39% har en surfplatta. Så surfplattorna har ju då under de senaste 3 åren ökat väldigt kraftigt, alltså från 11% 2012 till 39% 2015 i grundskolan. Det är samma ökningstakt, eller faktiskt en starkare ökningstakt i gymnasieskolan, fast där är andelen surfplattor betydligt lägre. Vi roar oss med att försöka räkna om det här till antal enheter. Och då skulle det motsvara att antalet surfplattor i svenska grundskolan 2015 var 236 000. Vi har kollat det här lite med någon eller några leverantörer och de menar att vår siffra är ganska grovt underskattad. Det kan bero på att vi har räknat på ett enhetspris som är högre än vad skolorna faktiskt betalar, vi vet inte. Det är viktigt att komma ihåg, Chromebooks finns inte med 2015. Alltså, vi frågade inte specifikt efter det och det var inte särskilt vanligt. Så min bild är i alla fall att vi har haft en ganska kraftig ökning av Chromebooks i skolan. Och det kommer ju slå igenom när vi gör det här nästa gång. Också personalen har det ju skett tydliga förändringar. I förskolan är det ju fortfarande rätt så ovanligt att man har en egen enhet, men i grundskolan så ligger vi så nära 100% som man nästan kan och ännu närmare 100% ligger man
i gymnasieskolan. Så det är ju ingen stor grej att se till att alla lärare faktiskt har ett digitalt verktyg som de kan arbeta med själva. Så vi satte upp mål för det här då. I förskolan har vi sagt att det ska få ta 4 år att se till att all personal har tillgång till en egen digital enhet. Och om 4 år ska man också ha uppnått 5 barn per enhet. I grundskolan är det 2 år för personalen och 3 år för eleverna. I gymnasieskolan är det 1 år för personalen och 2 år för eleverna. Och i vuxenutbildningen är det 1 år för personalen och 4 år, då säger vi att då ska huvudmännen för vuxenutbildningen ha funnit former för att distribuera digitala enheter till de som behöver det. Där är det inte riktigt lika rimligt att säga och det är inte heller enligt lag huvudmannens skyldighet att se till att de studerande har tillgång till det. Ett fjärde område som vi tar upp är den här potentialen både när det gäller undervisning och administration. Och då är det ju redan nämnt, eller jag har redan nämnt, personalens digitala kompetens som ska göra det möjligt att utnyttja det hela i undervisningen. Men det finns också en del andra områden som är viktiga i sammanhanget. Att de nationella proven blir digitala är till exempel en sån fråga. Där var det ju parallellt med att vi skrev de här strategierna så pågick det en utredning kring de nationella proven, hur många det ska vara, vad de ska vara till. Och där föreslås också en tidsplan för övergången till digitala prov. Det har regeringen heller inte tagit ställning till. Det var en remiss som slutade i sista augusti, tror jag. Så att det tar ju ett litet tag innan det kommer beslut om det då. Vi har identifierat att alla skolor i landet har inte tillgång till skoldatatek eller motsvarande kompetens, och följaktligen så har vi föreslagit att Specialpedagogiska skolmyndigheten, SPSM, ska få ett uppdrag att se till att på något sätt säkra att alla lärare har tillgång till den kompetensen. Och sen pratar vi en hel del om både statistikinsamlandet som borde kunna rationaliseras väsentligt. Skolverket är ju en bov i dramat i meningen att vi enligt lag och förordning efterfrågar en massa uppgifter från skolorna. Och där tror vi att standarder för överföring av information skulle kunna underlätta ganska mycket. Att man kan automatisera de här flödena en hel del. Och det gäller också annan informationshantering i samband med gymnasieantagning eller vad det nu kan vara för någonting. Att vi kan hitta sätt att minska den arbetstid som måste läggas på den typen av åtgärder. Och sen har vi slutligen det sista området när det gäller delar i strategin, och det handlar om forskning. Det börjar ju komma en del forskning som har haft möjlighet att titta på att kunna göra jämförande studier mellan de som har och de som inte har, och de som använder metod och de som inte använder metod och så. Så vi börjar ju få en del forskning som man sen kan ta med sig till klassrummet kanske. Men vi tycker fortfarande att det saknas en hel del sån forskning, och det vill vi att Skolforskningsinstitutet ska få medel för att göra. Och sen är vi väldigt positiva till den verksamhet som Vinnova har haft några år, där de har delat ut, det har varit möjligt att söka bidrag till mera innovativa, både pedagogiska och tekniska projekt som är riktade mot skolan. När det gäller det här med kompetensutveckling ska jag säga ytterligare något om det. Så här såg det ut när vi frågar grundskollärare vad de har för behov. Och då ser ni att högst upp, 57%, tycker att de behöver kompetensutveckling när det gäller att använda digital teknik i undervisningssammanhang. Vi frågar fortfarande om IT i den här undersökningen. Jag tror att vi kommer att ändra språkbruk till mer digitaliseringsorienterade språk. Det som är fascinerande med den här bilden är ju faktiskt att då, 2015, alltså långt innan regeringen hade föreslagit att man skulle kunna lägga in programmering i skolan, så var det också 57% av lärarna i grundskolan som tyckte att de ville ha kompetensutveckling när det gäller just programmering.
Så det är lite spännande. Men sen, ni ser själva att det är ganska stor del av lärarna som behöver kompetensutveckling på rätt många områden. Och det som kanske är mest oroande i sammanhanget, det är ju de staplarna som ni ser längst ner. Det är 36% som uppger att de behöver grundläggande datorkunskap. 36% av lärarna, det är ganska många lärare kan man säga. Samma sak med informationssökning, verktyg för ordbehandling. Det är en ganska stor grupp lärare som fortfarande uppfattar att de ligger efter, så att säga, i termer av kompetens att hantera den här digitala verkligheten. Och därmed de verktyg som de själva måste eller behöver kunna använda i skolan. Och då har vi också, i de här undersökningarna så riktar vi också en del frågor direkt till rektorerna. Och då ser ni att 43% av rektorerna uppger att de har lagt in den här frågan om kompetensutveckling i sina lokala strategier. Det betyder ju å andra sidan att det är 58% av rektorerna som inte har gjort det. Som alltså inte har en plan för hur man ska utveckla kompetensen för sin personal. Och det är en väldigt stor grupp. Så det är sånt där som vi känner att vi behöver kunna adressera de kommande åren. Staplarna och områdena ser i stort sett likadana ut när det gäller gymnasieskolan. Däremot åker förebyggande av kränkningar upp högt. Och sannolikt är det en effekt av att när vi ställer frågor till grundskollärare så är det ju hela spektrat från årskurs 1 till årskurs 9. Då slår inte de större problemen bland de äldre eleverna i grundskolan igenom så starkt i siffrorna. Här på gymnasieskolan så blir det väldigt tydligt att det här är ett verkligen icke oväsentligt problem som lärare upplever och har svårt att hantera. Det är runt hälften av lärarna som känner att de inte har tillräcklig kompetens för att hantera det. Men även på gymnasieskolan då, trots att som ni såg det var nästan alla har tillgång till en digital device, så är det fortfarande runt 30% som upplever att de saknar grundläggande datorkunskaper, inte kan hantera ett ordbehandlingsprogram tillräckligt väl för att känna att de är säkra på det, och inte heller hanterar e-post säkert då, eftersom de efterfrågar kompetens kring det. De där områdena här, man kan säga de fyra nedersta här, har vi väl snarast sett att det kommer inte vi att kunna göra så mycket åt nationellt. Det är svårt att köra webbaserade resurser på sådana områden, utan det här är någonting som man verkligen måste ta itu lokalt och nästan ner på individuell nivå för att identifiera vilka lärare det är som fortfarande har det här behovet. Våra åtgärder som är riktade för att bidra till kompetensutveckling, vi har ingen tro att vi kommer att kunna göra allt. De sker främst inom det som nu kallas nationella skolutvecklingsprogram. Jag vet inte hur många som har mött det begreppet tidigare. Det var ett uppdrag som Skolverket fick sommaren 2015 att utveckla skolutvecklingsprogram. Och de finns för närvarande inom 8 områden. Ser ut så här. Och sen så kommer matematiklyft och NT att liksom vandra in i det här systemet. Och principen här är, kan man säga, att huvuddelen av insatserna är webbaserade resurser som kan användas för lokal kompetensutveckling i kollegial miljö. Och bygger som idé i alla fall väldigt mycket på det som karaktäriserar matematiklyftet och så. Så de av er som har mött det har liksom mött själva konceptet. Och då har vi främst, alltså vår tanke är att digitaliseringen faktiskt ska återspeglas i alla skolutvecklingsprogrammen. Men det är två som är särskilt aktuella. Och de där ni snabbast kommer att möta nya insatser. Och det är de där två. Och då, om jag börjar med digitaliseringen, så
är det så att där finns det tre stycken moduler redan publicerade. Vi ser om detta funkar som det var tänkt. En av dem heter kritisk användning av nätet, och ni ser här att nu befinner vi oss på Skolverkets lärportal. Så om ni inte redan har varit där, gå dit. Det är bara att söka på lärportal eller så. Och här kan ni också se vilka delar av den här modulen som är färdiga. Det handlar om informationssökning på internet, sökkritik och algoritmers betydelse, källkritik på internet och källkritik i nya publiceringsformer. Vi ska se om jag kan göra så här då. Det kan jag inte. Ja, nu kommer jag tillbaka bra. Det finns en ytterligare så. En annan modul heter digitalt berättande, som består av fyra delar. Vad och varför, nätet i undervisningen, dela digitalt och elever producerar digitalt. Och så har vi ytterligare en. Som heter leda och lära i teknik, täta klassrum. Och den är ju särskilt framtagen därför att vi har identifierat just att det är så många lärare som möter klasser eller en miljö i sin skola som verkligen är tekniktäta. Och det spelar ganska stor roll för hur man ska tänka pedagogiskt och hur man måste fundera kring sin egen undervisning då. Och där försöker vi ha med en enhet också placera in lite grann vad är en skola i ett digitaliserat samhälle. Det finns en del som handlar om klassrumskommunikation och så söka och värdera digitala läromedel. Det är en kompetens som många också efterlyser. Den fanns inte med i listorna, men vi har fått andra indikationer på att det är någonting som man upplever som problematiskt. Hur kan man identifiera vad som är ett bra, vad som är en bra lärresurs helt enkelt. Och det finns ju så mycket på nätet och det är väldigt svårt att en enskild lärare kan nästan aldrig tänkas liksom alldeles själv titta igenom alltihopa. Och därför finns det ju också en del sajter på nätet där man på ett kollegialt sätt försöker hjälpas åt. Och sen, och mera slutligen, forskningen har ju ganska tydligt visat att ska man genomföra den här typen av förändringsarbete, och det här är ju förändringsarbete av samma typ som förekommer ständigt och i de andra områdena också, men vad är det som särskilt krävs då för att kunna leda arbetet när det gäller ett digitalt utvecklingsarbete på skolan? Och då har vi skrivit att vi ska säkerställa att rektorer har adekvat förmåga att strategiskt leda digitalt utvecklingsarbete. Och det kommer att komma material kring det som väldigt preliminärt. Jag vet inte hur mycket man vågar säga om utformningen. Jag har en kollega här i rummet någonstans som man kan trakassera med frågor. Lars, var sitter du? Där är du. Bra. Men tanken är alltså att vi ska ta fram resurser som kan användas. Och det här blir ju upplägget kanske delvis lite annorlunda då jämfört med sådana resurser som riktar sig till lärare och där det finns avsatt tid för kompetensutveckling, eller ska finnas tid avsatt för kompetensutveckling. Men för att det ska göras så behöver vi ha skolledare som förstår och som planerar för att det här ska fungera. Och vi tänker oss att adressera hela styrkedjan, alltså, och det var det jag menade med att forskningen visar ju att
Så det här utvecklingsarbetet fungerar om man har med sig från politisk ledning i kommunen eller hos huvudmannen via förvaltning till rektorer och sen hela vägen ut i klassrummet. Om man inte gör det så får man inte den uthållighet som krävs, man får inte den så att säga, dedikering på att det här är någonting som ska göras. Och det krävs för att man ska få reda på det här. Det blir också annorlunda när man riktar sig till skolledare och andra i mera den typen av ledningsfunktioner. De har inte den typen av kollegial sammanhang som en lärare har på en skola till exempel. De saknar avsatt tid i ganska stor utsträckning. Så därför måste det här liksom kunna, man måste kunna ta del av de här resurserna på ett annorlunda sätt. Och det måste vara mer flexibelt så att man kan till exempel hos en huvudman kan indela rektorerna i grupper eller man har ledningsgrupper på skolan och så som får göra det här tillsammans då. Så ser våra strategier ut och de resurser som vi tänker ta fram för att bistå skolorna med. Och med det har jag väl försökt presentera våra planer.